Jag är redo. Är ni? Hej och varmt välkomna till detta första majfirande 2020. Jag som är dagens konferensier heter Magnus G. Rönnberg. Och som ni ser så är ingenting sig likt. I dessa coronatider så har vi valt att sända det här på det här sättet istället. Så att vi fortsatt kan fira första maj och göra detta tillsammans även om vi håller social distans. Det blir som vanligt musikunderhållning och talare. Och först ut är Alec och Maja. Varmt välkomna! Du är det finaste jag vet. Du är det dyraste i världen. Du är så stjärnorna som som vågorna, som fåglarna, som blommorna på marken. Du är min ledstjärna och vän. Du är min tro, mitt hopp, min kärlek. Du är mitt blod och mina lungor. Och då tackar vi Alec och Maja för denna fina musikunderhållning och presenterar dagens första talare, Edvina Palmkrans, SSU. Varsågod! Årets första majfirande är onekligen ett väldigt annorlunda firande. Men på ett sätt så känns det precis lika vackert som det brukar. Om inte till och med än vackrare än vanligt. Visst så kan jag längta efter känslan som man får i folksamlingen på Hovrättstorget. Den arga men kampglada stämningen i SSUs del av tåget som på många sätt har blivit som ett vårtecken för mig. Men ändå så är årets första majfirande ett bevis på att ingenting kan stoppa socialdemokratin. Inte ens en pandemi. Den tid vi nu befinner oss i är speciell på många sätt. Under de senaste månaderna så har vi visat att socialdemokratins tid inte var då, utan är precis just nu. De smällar som vårt gemensamma samhälle nu tar, de hade varit betydligt mycket större utan en stark välfärd, där de som är i behov av vård också får det. Där de som varslas från sina arbetsplatser till följd av pandemin fortfarande har råd att betala sin hyra. Och det krispaket anpassas efter samhällets och inte marknadens behov.
Utan ett starkt samhällssystem som präglas av solidaritet så hade det svenska samhället haft det mycket tuffare än vad vi har idag. Trots denna mycket speciella situation som vi nu befinner oss i så måste vi våga blicka framåt. Just nu så är det många som längtar tillbaka till det normala. Vardagen så som vi kände den innan pandemin drog in över Sverige. En vardag där våra skolor och arbetsplatser är öppna. Där vi kan träffa våra vänner och familj och där vi kan leva våra liv fritt utan begränsningar. Men när väl krisen har lagt sig så måste vi lova varandra att inte återgå till det normala igen. För det normala är ingenting som vi som socialdemokrater bör nöja oss med. Vi måste vilja mer än så. Orättvisor i samhället var en realitet även innan coronapandemin la sig som ett täcke över hela vår värld. Fattiga blev fattigare medan rika blev rikare. I Sverige så ökade klyftorna snabbast av alla länder i hela västvärlden. Samtidigt som vår vårdpersonal och våra industriarbetare fick hoppas på att deras reallöner åtminstone inte skulle sänkas så blev den rikaste procenten ännu rikare. Det här är vad det normala innebär. Att de rika får riktade skattesänkningar samtidigt som undersköterskorna får färre kollegor. Att företagsägare får en vinstutdelning på flera miljoner samtidigt som lärare i svensk skola kämpar för att hinna med varje elev. Att svensk näringsliv undrar vad fan de får för pengarna samtidigt som 130 miljarder kronor försvinner från Sverige till skatteparadis varje år. Det är det normala och kamrater, vi kan inte nöja oss med det. Alla partier i Sveriges riksdag delar ett ansvar när pandemin väl är över. Men det är också tydligt att Socialdemokraterna kommer att bära ett extra tungt ansvar. Ett ansvar gentemot mig och min generation. Min generation har vuxit upp i en värld där demokratin har fått stå i centrum. Vi har under vår uppväxt inte behövt genomlida ett enda krig. Vi är födda efter apartheidregimens fall, efter Berlinmurens fall. Vi är uppväxta i en tid då idén om ett öppet och tolerant samhälle har fått blomstra. När jag och min generation nu har blivit unga vuxna så ser vi en utveckling som vi aldrig tidigare i våra liv har mött. Ojämlikheten ökar. Klyftorna mellan de som har mest och de som har minst är större. Grundläggande demokratiska rättigheter ifrågasätts i flera europeiska länder. Aborträtten är hotad. Vår generation förväntas bli den första generationen som kommer få det sämre ställt än våra föräldrar. Och det kan vi inte acceptera. Socialdemokratin måste nu avlägga ett löfte till Sveriges unga. Vi måste lova att när coronapandemin är över så ska ingenting bli normalt igen. När pandemin är över så ska vi genomföra de största jämlikhetssatsningarna i modern tid. Satsningar mot ungdomsarbetslösheten, för en större omfördelning mellan fattig och rik, för lägre utsläpp och ett bättre klimat, för en mer jämlik sjukvård, för en mer jämlik skola, för ett mer jämlikt samhälle. När dagen kommer då pandemin äntligen är över så får vår rörelse inte tro att det finns utrymme att andas ut. För faktum är att krisen inte kommer att vara över när pandemin har försvunnit. När coronakrisen har dragit sig tillbaka så måste vi som socialdemokrater stå redo att ta oss an nästa kris, jämlikhetskrisen. Jag vet att det känns tungt, men kamrater, kom också ihåg detta. När ojämlikheten tidigare har spridit sig över vårt samhälle så har det alltid funnits en rörelse som har stått redo att möta den. Med välfärdssatsningar, omfördelning och reformer för jämlikhet. Den rörelsen är arbetarrörelsen. Vi har en stor utmaning framför oss, men jag tror på socialdemokratin och jag tror på oss. Låt oss återigen möta ojämlikheten på samma sätt som vi alltid har gjort. Med en modig, progressiv, socialdemokratisk reform i taget tillsammans. Don't you know I'm talking about revolution sounds like a whisper. Don't you know I'm talking about revolution sounds like a whisper. Standing on the welfare lines, crying on the doorstep of this army of salvation, wasting time on your poison line.
Wasting time just look for a promotion. Don't you know I'm talking about revolution. Sounds like a whisper. Poor people gonna raise a hoop and get their share. Poor people gonna raise a hoop and get what's theirs. Yeah, you better run, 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 run. Talk about a revolution, run, run. Yeah, you better run, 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 run. Talk about a revolution, run, run, run. Standing on the welfare lines, crying on the doorstep of this army of salvation. Wasting time on the employer's line. Wasting time just look for a promotion. Don't you know I'm talking about revolution. Sounds like a whisper. And finally the tables are starting to turn. Talk about a revolution. Cause finally these tables are starting to turn. Talk about a revolution. Standing on the welfare lines, crying on the doorstep of this army of salvation. Wasting time on the employer's land. Wasting time just look for promotion. Don't you know I'm talking about revolution. Tack så mycket. Nästa talare ut är Thomas Olsson, LO. Hej mötesdeltagare, tittare, swipare och skannare. Just nu är ju ingenting sig likt. Så även vi i arbetarrörelsen firar vår dag genom digitala plattformar. Detta beror på att vi alla behöver ta ett ansvar för att bekämpa den kris som just nu pågår. För det är just en kris. En sak blir tyvärr tydligt nu. Sveriges arbetsmarknad fungerar inte i kris. Den fungerade i och för sig inte innan corona heller. Den har inte gjort det på mycket länge. För när arbetsgivare bara vill tjäna mer pengar genom att neka sina anställda trygga jobb och schyssta villkor, då har vi inte en trygg och hållbar arbetsmarknad. Det skapar ingen långsiktig trygghet. Nej, det föder bara otrygghet, och det är inte mer otrygghet vi behöver. Utan vi behöver trygghet, fler fasta jobb och anställningsvillkor som ger människor frihet att planera sina liv. Men när det är kristider som nu, vilka vänder vi oss till då? Jo, det är någon som hämtar dina sopor. Det är någon som producerar din mat, delar ut din post och tar hand om dina gamla föräldrar på äldreboendet. Och om du skulle bli sjuk och hamna på sjukhus så behöver någon ta hand om dig. Det är någon som städar din arbetsplats och ger omsorg åt dina barn. Det är någon som just nu tillsammans med sina arbetskamrater ser till att Sverige fungerar, även fall kanske just du kan jobba hemma. Vilka är då dessa? Jo, det är oftast LOs medlemmar med dåliga villkor och dålig arbetsmiljö. Det är till dem som samhället nu ställer sitt hopp. Utan dem skulle Sverige stanna helt och hållet. Det blir väldigt tydligt i den kris vi nu befinner oss i. Dessa arbetare står i frontlinjen i kampen mot viruset, ofta utan ordentligt skydd. Dessutom är det så att dessa arbetare är sämst rustade för den ekonomiska krisen. Corona tar inte bort ojämlikheten, den stärker det. Det är också därför som vi varje 1 maj kräver ökad jämlikhet. Det allra viktigaste är ju nu förstås människors liv och hälsa, det måste komma först. Men LOs medlemmar ska inte utsättas för livsfarlig smitta för att de gör sina jobb. Därför kräver vi att arbetsgivare omgående ser över skyddet för sin personal. För rätten till arbete ska också vara rätten till ett gott arbete. Ett arbete som ger trygghet och hälsa, inte otrygghet och sjukdom. Men det blir tydligt att i dessa kristider att det är något som gnisslar i maskineriet. Lösningen kan inte längre vara marknad, avreglering och privatisering. Det som nu sker kan bara hanteras gemensamt av ett starkt samhälle tillsammans. Genom att bygga vidare på den svenska modellen i facklig politisk samverkan.
Den socialdemokratiskt ledda regeringen har nu genomfört flera kraftfulla ekonomiska insatser. Det är bra, men det behövs mer. Vi behöver öka resurserna till välfärden och resurserna måste vara permanenta. Vi behöver förstärka modeller med korttidspermittering. Vi behöver satsa mer på utbildning och omställning. Vi måste stärka skyddet vid arbetslöshet. Och vi måste se till att LO-medlemmarna får bättre villkor på sina arbetsplatser. Och sist men inte minst, det är dags att slänga LAS-utredningen i papperskorgen. För det vi inte behöver nu, det är att arbetsgivarna får lättare att sparka folk. Så kamrater, på detta sätt så tror jag att vi kommer starkare ur denna kris. Men vi måste bygga vidare på den svenska modellen och det gör vi bara tillsammans. Tack! Varför är det inte rättvist? Varför har en del så bra? Och en del ska vara pigor med ett evigt slit var dag. Varför är just jag en piga? Det kan man fundera på. Varför får jag aldrig rosor? Och varför ska det vara så? Varför ska Tack för det! Jag hoppas att ni alla har det riktigt bra där hemma. Eller var ni nu befinner er. I solen, i soffan och trivs lika mycket som jag. Och det här är ju interaktivt. Så vi vill jättegärna uppmuntra att alla deltar aktivt. Och skriver i chatten och umgås på det sättet som vi kan. Nästa ut är Carina Ödebrink, riksdagsledamot. Varsågod! Första maj är arbetarrörelsens högtidsdag. Då firar vi och hedrar alla de som för oss bidragit till det samhälle vi lever i idag. Vi kommer samman under paroller och budskap om att en bättre värld är möjlig med mer frihet, jämlikhet och solidaritet. En värld med alla människors rätt att förverkliga sina bästa stämningars längtan. Men i år blir det en annorlunda högtidsdag. Det är en overklig verklighet vi lever i just nu. Vem hade kunnat tro att bara för några månader sedan att vårt land och vår värld skulle sättas på paus på det sätt som nu sker? Liv och hälsa hotas. Och med det jobb och företag. Det drabbar oss alla, om än i olika omfattning. Det vi nu genomlever visar med mer tydlighet än någonsin hur sårbara vi människor är. Hur sårbart samhället är. Och hur oändligt beroende vi människor är av varandra. Det som nu händer visar också hur viktigt det är med ett starkt samhälle. Där vi som individer har och tar ett stort ansvar för oss själva
och för varandra. Ett starkt samhälle med demokratiska organisationer som fungerar när tillvaron förändras från en stund till en annan. Ett samhälle med trygghetssystem i form av socialförsäkringar och a-kassa som skapar trygghet när livet förändras. Ett starkt samhälle där det vi alla är beroende av finns och fungerar. Skola, sjukvård, omsorg, men också kollektivtrafik och andra samhällstjänster. Så är det några som i dessa dagar förtjänar respekt och uppskattning, så är det alla ni människor som varje dag nu står i frontlinjen och som ser till att vårt samhälle fungerar. Och när den krisen är över, då ska vi komma ihåg att det var vårdpersonalen, lokalvårdare, butikspersonal, busschaufförer och andra helt vanliga knegare som räddade oss. Vi ser er och är oändligt tacksamma för det ni gör för era medmänniskor och för vårt land i denna svåra stund. När liv och hälsa hotas så sätts hela vårt samhälle under hård prövning. Vi känner oro här och nu, men också för framtiden. Frågorna är många, men svaren färre just nu. Men en sak är säker. Vi kommer att klara detta tillsammans. Det är och blir ett tufft läge, men vi kommer att klara det. I dessa tider prövas vårt samhälle. Men tilltron till den svenska modellen och det starka samhället som ser till alla har historiskt varit framgångsrik, eftersom den visat sig kunna leverera både jämlikhet och en hållbar tillväxt. Därför är jag så tacksam över att vi har en regering med Stefan Löfven i spetsen som lugnt och metodiskt tagit ansvar i en svår tid. En regering som ser till att förvalta våra gemensamma resurser och fördela dem när det nu behövs. Men också se till att det kan fungera när den här krisen är över och vi åter ska få hjulen att börja rulla. För det finns mycket att göra när vi har tagit igenom oss den här krisen. Vår uppgift som socialdemokrater blir att än tydligare framöver kämpa för den personal som behövs i samhällsviktiga arbeten. Att de blir fler, får bättre utbildning, tryggare och bättre anställnings- och arbetsvillkor. Och för det krävs det mer resurser, inte mindre. Vi är många idag som bär på en längtan att få sträcka ut stegen. Att tillsammans med andra vandra i vårsolen under böljande fanor till ljudet av musikkåren som spelar. I år gör vi det annorlunda, men vi tänker på varandra. Och till dig som kanske aldrig deltagit i vårt första majfirande. Du kanske tidigare stått bredvid eller tycker att steget är för långt och för stort för att hänga på. Men du ser hur viktigt det är att vi fortsätter att bygga ett starkt samhälle för alla där vi hjälps åt och tar hand om varandra. Nu har du chansen att hänga på vårt digitala första majfirande. Därför vill jag avsluta med några ord av poeten Agnes Török. Tiden är över för att göra oss mindre än vi är. Tiden är över för att tro att det här är någon annans kamp, någon annans ansvar. Om inte vi, vem? Om inte nu, när? Det finns en annan väg. En annan värld är möjlig. Tack för att du har lyssnat. Imagine there's no heaven. It's easy if you'd track me.
var vår sång vi ska kve. Imagine all the people is living for today. Imagine there's no countries. Well, it's harder to do. Nothing to kill poor Jackie for, and no religions to who. Imagine all the people is living for today. Ooh, oh, you may say that I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us. Possessions. I wonder if you kick in. No need for greed and hunger. Yes, brotherhood, I'm making. Imagine all the people is living for today. Ooh, oh, you may say that I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us. Hej och välkomna tillbaka! Det är nu dags för det som väldigt många av oss har väntat på. Våran försvarsminister Peter Hultqvist kommer att vara med oss på länk. Varsågoda! Partivänner, mötesdeltagare. Sveriges socialdemokratiska arbetarparti. 1 maj 2020. En lång historia. En lång kamp för ett starkt samhälle, ett rättvist samhälle, ett solidariskt samhälle, ett demokratiskt samhälle och ett mer jämlikt samhälle. Motståndarna har alltid varit starka. Ingenting har gett sig själv. Ingen stor reform har varit en självklarhet. Det har krävt starka fackföreningar, det har krävt en hög organisationsgrad i facket. Det har krävt socialdemokratiskt styre för att bygga starka välfärdssystem som omfattar hela befolkningen. Rejält förbättra arbetslivets villkor. Steg för steg bygga ut semestermöjligheterna. Att införa ATP-pension. Att sanera bostäder men också bygga nya bostäder. Att satsa stort på utbildning så att utbildning har blivit en rättighet för alla. Att se till att förskola och barnomsorg har blivit en rättighet för alla. Och att kvinnorna ska komma ut ordentligt på arbetsmarknaden. Det är det här välfärdsbygget har handlat om. Att bygga en stark och fungerande välfärdsstat, det har ställt och ställer fortfarande stora krav. Men vi har också haft tider av borgerligt styre. Hård lobbyism från privata intressenter som sett nya vinstmöjligheter hägra inom vård, skola och omsorg. Och det har gett en flora utav exempel på bristande kvalitet och omsorg. På hur kvaliteten och omsorgen har sviktat och det vinstintresset har fått gått före. Skattesänkningar för de mest välbeställda har varit en av huvudtemana för högerledda regeringar. Och det har gått före behovet av ett starkt samhälle som skapar både trygghet för medborgarna och en förmåga att hantera kriser.
Nu utsätts vårt samhälle för stora prövningar. Coronaviruset prövar ordentligt grundstrukturerna i välfärden. Klarar vårt samhälle krisen? Är det tillräckligt robust? Är beredskapen tillräckligt stor? Ja, det är mycket som ska utvärderas när krisen är över. Nu råder det man kallar för politisk borgfred. Det känns många gånger som att det är en väldigt skör planta. Under ytan finns spänningarna, det märks. Högerledaren kritiserar i stort sett regeringen dagligen med direkta uttalanden, underförstådda pikar och på olika sätt att försöka positionera sig. Ingen ska tro att vi kommer undan en rejäl politisk utvärdering av de år som har gått. Och även när det gäller coronakrisen. Den kommer att vara fylld av politiska spänningar och ideologiska ställningstaganden. Tro inget annat. Vi ser redan nu hur apoteksintressenter känner sig tvungna när lagren av läkemedel inte räcker att göra sina markeringar om att det inte är privatiseringens fel. Intresset ljuger aldrig. Den fråga som hänger i luften, den är: bidrog nyliberalism och privatiseringar till att skapa ett mer hållbart, robust och samhällelig styrka som kan användas i krissituationer? Det finns många som vill komma undan den frågeställningen. Men här behövs det utvärderare, revisorer och analytiker. Det brukar ju vara populärt i andra sammanhang. Men kanske inte nu, eftersom att de som försvarar de här systemen känner sig tvungna att redan nu göra sig hörda i debatten. Det vill snabbt stänga dörren för att behöva svara på min fråga. Det ligger nämligen i farans riktning att det blir mycket tydligt att nyliberalismen och privatiseringsvågen inte har klarat konfrontationen med verkligheten. Vi vet att marknaden inte klarar att axla ansvaret för människors mest grundläggande trygghetskrav. Det krävs en annan balans. Samhället måste ha ett starkare grepp och ett starkare initiativ. Människovärdet är viktigare än marknadsvärdet. Den prövning som vårt land nu går igenom handlar mycket om: fungerar beredskapen? Håller ekonomin? Håller välfärdssystemen? Samhällssystemen prövas ordentligt. Men krisen prövar också oss som människor. I frontlinjen ser vi personal inom vård, inom skola, inom omsorg, transportsektorn och i butikerna. Det gör att samhället fungerar inom sina sektorer. I en tuff tid så antar de utmaningen. Detsamma gäller många, många andra sektorer i samhället. Tack för ett hårt arbete. Tack för uthållighet. Tack för yrkesskicklighet och tack för förmåga till omställning. Tack för er insats för Sverige. Den kris som vi och andra länder nu går igenom visar behovet av en stark stat. En stark offentlig sektor. Ja, ett starkt samhälle. Det krävs stabilitet. Det krävs ekonomiska buffertar. Det krävs beredskapsmässiga buffertar. Och system som fungerar för samverkan mellan olika delar av samhället. Men det som vi upplevt, det visar bristerna i beredskapen. Frånvaron av skyddsutrustning, såsom visir, munskydd, skyddskläder, handsprit och läkemedelslager som inte räcker. Jag tycker det är mycket allvarligt. Det är lika bra att redan nu tydligt säga, så ska vi inte ha det i Sverige. Beredskapen inför framtida kriser måste helt enkelt bli bättre. Det är varken rätt mot personal, vårdbehövande eller samhället som helhet att inte ha en tillräcklig beredskap på punkter som dessa. Det är en hemläxa som måste göras och det kan sägas redan nu. Vi måste klara människors liv och hälsa.
Men det måste också finnas en trygghet för den som förlorar jobbet eller drabbas på annat sätt. Ensam är inte stark. Det är när det skakar runt omkring oss som vi är som mest sårbara. Då behövs den hjälpande handen. Då behövs ett starkt samhälle. Vem vill i dagsläget se en offentlig sektor eller en stat utan ekonomiska eller andra muskler? Vem vill se en svag stat, en svag offentlig sektor eller ett svagt samhälle? Vem vill se detta idag? Sjukvården ska fungera. Myndigheterna ska trovärdigt göra sitt yttersta. Samhällets alla, och då menar jag alla, system ska leverera. Och regeringen ska inte bygga sina beslut på skräckscenarier, utan på fakta, vetenskap och expertis. Det handlar om att så trovärdigt, sakligt och stabilt som möjligt lotsa vårt land genom denna kris. Det handlar om att ta ansvar på riktigt. Vi ska klara oss igenom detta. Vi gör det tillsammans, och sen ska vi dra de rätta slutsatserna inför framtidens samhällsbygge. Vi har satsat 100 miljarder i 5 krisuppgörelser. Det omfattar företag, det omfattar löntagare, det omfattar kommuner och regioner. A-kassan har förbättrats. Utbildningsmöjligheterna för omställning har förbättrats. Kommuner och regioner har fått ökade resurser, mer pengar. Det är oerhört viktigt, och det finns en ständig beredskap för nya beslut. Men vi ser också någonting annat just nu. Och det är att människor hjälper varandra. Det kallas solidaritet i vardagen. Olof Palme, han formulerade sig så här 1985. Jag känner en väldigt tveksamhet inför alla de nyliberala slagorden om att man ska satsa på sig själv. Hävda sin styrka utan att bry sig om andra. Det är att predika egoism. Det blir ett kallt och ödsligt samhälle att leva i. Istället ska vi påminna oss om att vi människor behöver varandra. Vi behöver att få känna att vi själva behövs, inte bara för vår egna behov, utan också för andras skull. Att vi har en uppgift i det samhälle som är vårt gemensamma. Jag har fått klart för mig att den överväldigande majoriteten av medborgarna här i landet håller med oss när vi säger att välfärdssamhället är något fint. Man tycker inte om förslag som försämrar människors trygghet. Detta sa Olof Palme 1985. Och precis som då så gäller detta. Det är sant, det är riktigt. Tanken på solidariteten är tidlös. Berättelserna om hur människor hjälper varandra i krisen, de är många just nu. Vi ser hur grannar hjälper varandra att handla mat. Vi ser hur folk stödköper lunch på den lokala restaurangen. Vi ser att människor gör sociala uppoffringar genom att undvika att hälsa på far- och morföräldrar, men istället ringa och småprata varje dag. Vi ser det här i hela Sverige, att Sverige hjälps åt just nu, och det är både fint och vackert. Vi vet att solidariteten är det praktiska uttrycket för insikten om att vi alla är samhällsvarelser, ömsesidigt beroende av varandra, och att samhället fungerar bäst som formas med utgångspunkt i det gemensammas bästa. Vår välfärdspolitik, den bygger på detta. För att ta ett konkret exempel. Den gemensamma solidariska finansieringen av vår välfärd ger alla medborgare tillgång till sjukvård oavsett tjockleken på den egna plånboken. Det är någonting mycket viktigt. Det är någonting som är djupt solidariskt. Genom solidariteten så skapar vi ett bättre samhälle för alla. Partivänner,
Innan valet 2018 så slog vi fast en inriktning. Att göra det kommande decenniet till det starka samhällets revansch. Marknaden, vinstintresset och även girigheten kan aldrig ersätta jämlikhet och rättvisa som värderingar för ett stabilt och fungerande samhälle. Vi ska bygga det tydligt och systematiskt. Vi ska göra det tillsammans i hela folkets intresse. Vi är ett parti för arbetare, tjänstemän, löntagare, alla som står bakom ett solidariskt samhälle och de värderingarna. Vi är hela folkets parti. Den kris som vi nu går igenom visar med önskvärd tydlighet vikten av att bygga det starka samhället. Människor ska kunna känna trygghet på riktigt. Samhället ska finnas där när det behövs. Idéerna om demokrati, rättvisa och jämlikhet är moderna och tidlösa. De är grunden för Sveriges socialdemokratiska arbetarparti. Det finns och de lever för alltid. Tack för att ni har lyssnat. Vad roligt att ni fortfarande är med. Det glädjer mig. Nu, kära vänner, så vill jag framföra ett varmt och innerligt tack till alla som gjort detta möjligt. Jag vill också att vi ska avsluta så som vi alltid avslutar. Med att Alec och Maja kommer framföra Internationalen. Så reser upp där hemma, ställer upp, kläm i, så sjunger vi tillsammans. Och glöm inte att efter den här sändningen kan man följa våra statsminister Stefan Löfvens tal. Tack så mycket. Ha en riktigt fin dag. Hej då. Arbeta.